fucking big man? Where's your money? Where's my money, bitch? I ain't gonna keep asking nice. Vilken liten jävla kuk, man. Ante, börjar han tagga på kröka eller? Jag är fett taggad. Jag är extremt taggad. För jag ska visa mina grabbar hur man fucking kröker. Har du vad det här är för halvpolisong idag kvar? Hörru, Hampe, du blir en slarvig rock. Ogge Binnen, ni är fake då. Ogge, kolla här, kolla. Ogge, kolla, kolla. Det är Rune och Ragge på semester, hörru. Han ser ut som pata. Ber mannen på plats. Ber fucking finest. Det fucking snias. Hörru, Hampe. Hallå. Första bira på båten så där. Ooh. En bira. Och vad kör du då? Jag kör ingenting. Vad? Jag fick inget. Och jag kör nykter. Fattar du eller? Nykterist. Och så sitter vi här, det är vi som typ håller ställningen på hela båten här. Vi ser här, trötta ligar runt om. Du behöver inte sträcka för dina labbadörer när det är taket med råttor. Det är vi som styr. Det är vi som styr spakarna mot grottan. Bop, bop. Hur känns det med Rakis där borta? Rakis. Hörru, kan man ta en näve eller? Sådär, då sitter vi här med dagens mat. Nu kör vi en lax och lite burgur, sallad och tomat. Hur smakar det? Det var gott. Var gott? Ja. Underbart. Okej, dagens fråga. Det är alkohol på ingång. Så att det kommer mer så att säga. Tråkiga gänget, jag som håller upp stämningen. En käkar, en spelar mobilspel. En trött kuk, en kuksugare till, och ey, där är vi, som ska packa shutdown, wow! Så, ses sen, hejdå! Hampe, vart har vi precis anlänt? Gotland! Oljabyn, vart är vi på väg någonstans? Vi ska till fucking bolag, gissa vem som har strul som vanligt, är det inte Filip? Vad tror vi, har han lägger med sig idag eller inte? Har du lägger med dig Filip? Ja det är. Men, fy fan, vad ska du köpa? Jag vet inte, jag har ju HB så jag vet inte fan, jag tänkte köpa några öl. Några öl? Ja. Oljan då? Ja, jag ska ha en platta bira och sen en skit. En platta bira och en skit? Jag håller på att pissa på mig, sen ska vi köpa stora sjukhuspåsen. Nässpray och vad heter det? Det är lika bra. Ja, det kanske är lika bra. Själv blir det väl en morgon eller två. Vet inte riktigt. Jag är lite sugen på typ en mint eller en jäger. Det hade varit gott. Men ja, jag vet inte riktigt. Vi får se vad som händer på bolaget. Vad säger du då? Jalla man nu! Allt på fitta järn i mannen! Hämta posen! Hello, my name is Lil Wayne and this is my crib! Ja, jag vet. HB, det är bästa. Kolla vad det är!
Ade! Åge! Åge Bert! Byt! Skål! Irre! Ape! Sänker volymen, låter alla sjunga med. Kan inte sänka, jag står på. Vi ska ju faktiskt göra horhus här, fattar ni eller? Här har vi honom. Ettan på den här alltså. Det här är äkta guld, 24 karat. Och det står att vi ska ingravera här. Största playboyen i gruppen. Let me know. Samurajen ska jag mäta bort alltså. Jo då. Nu är det tjafs! Nu är det tjafs på grannbalkongen! Här har vi Snorren! Här har vi Snorren! Kolla de här då! Visa bränna! Har du haft bikini på dig? Fy fan alltså! Drick inte alkohol om du inte klarar av det va? En annan har ett is som har 16. Man kan sina gränser. Grabben är max 18. Liten kuk och dåligt på att dricka sprit helt enkelt. Så nu tycker jag att man tar och kammar till sig och krökar ordentligt. Annars får man fan åka in på intensiven. Jävla dåligt! Jävla dåligt! Tack för mig. Kan vi få en liten bolagshand då? Anteboy, har du din alkohol? Kolla här. En platta blev det än så länge. En platta guldkällan. 12 guldkällan. Ja. 4 Summers by Cider. Yeah. 4 stycken 6-0 Kopparberg. Och sen blev det 4 stycken så här för att koppla av lite extra. Det här är vad jag har för en dag. Kanske 2 dagar. Fy fan vad gott. Vad har Oskar Axelsson där? 12 bira hade vi. 12 bira. 4 Summers by. Yes. Vad är det 7-smän? Nej, det där är 6-0. 8-6-0. Sen här då? 8-6-0. Plus att han har en hel morgon på det där. Oj. Fy fan, direkt ur flaskan bara. Filip är dricka, vad är Filip är dricka? Dunk har jag. Han är dunk. Vart är dunken? I mitt hotellrum. Sen har jag en platta. Platta? Guldkälla. En platta guldkälla? Jajamän. Dunk och guldkälla. Det är riktigt fint alltså. Fy fan vad nice. Jag var tvungen att köpa 2 morgon för jag visste inte hur länge de skulle räcka riktigt. Så att det här är då första flaskan. Redan på halva. Ja, och sen så har vi lite cola här som grogvirken för vi dricker ju morgon och cola självklart. Ja. Självklart dricker vi morgon och cola. Han heter ju kaptenen för en anledning. Exakt. Så om vi kommer lite hitåt ska bara ta bort den här jävla väskan. Ja, det fina grejerna. Här har vi min bolagspåse. Det jag köpte var då 2 flaskor. 2 stora flaskor Captain Morgan. Och en flaska Jäger som jag tänkte att vi kanske skulle gå ut och dela ut lite shots nu på en gång. Det låter fint. Det hade varit lite trevligt, eller? Jävlar, ja det är... Det här är Maestro alltså. Han kallas kaptenen för en anledning. Ohoj! Vi skulle ha Challenge-win. Eller ha weekend. Jalla, jag skickar i gruppen. Jalla, skickar i gruppen. Ja, Gotland. Ja. Du kan säga första chansen. Nej, jag kör reglerna. Man måste alltid vara en grabb som vittnar händelsen. Okay, inte sex grejer och skit. Okej, men då har jag en fråga. Vad vinner den som vinner? Den som vinner får en till den här, eller? Den som vinner challengen, den får den här. Okay. Och titeln som största playboyen i gruppen. Okay. Jalla man. Sen kommer jag bjuda på någonting när vi är hemma i Strängnäs. Fast det beror på vem som vinner. Det kan vara olika.
Det beror på vem som vinner. Ja, det beror på vem som vinner. Och det gör ingenting med att vinna. Nej, alltså, jo, men det blir personligt. Det är lite personligt. Det är en personlig vinst alltså. Nej, vänta, Filip, då har jag en fråga. Det här när man ska signa en brud. Betyder det att man måste gå ut med en bläckpenna varje kväll? Ja. Okej, ja. Bläckpenna. Vad ska du annars signa med? Signa man. Du måste se autograf. Du kan inte göra med din sarre, man. Okej, bägge pennorna. Vad säger du, Fille? Bror, vi ska ha så fucking kul nu. Nu kommer vi in i Rådhus centrum. Rådhus. Gotland centrum. Vi ska fucka ut! Eller vad säger du, Timpa? Ser den där lilla, smala, långa... Långa... Du ska hålla en kamera. Hörru, får jag se din lilla, långa, smala snurre? Hör av han. Where's your money? Where's my money, bitch? I ain't gonna keep asking nice! Nej. Alltså, vilken liten jävla kuk, man. Ta rätt, vad är du sugen på, Abus? Jag vet inte. En popsmål. Ska vi ta förrätt eller ska vi kliva rakt på varmrätterna? Rakt in här. Jag går nog på varmrätterna en gång. Blir det den här eller? Jag kör spaghetti frutti di Marie. Så du ingen förrätt? Va? Ingen förrätt? Men ska ni köra det? Då kör också det. Nej, jag vet fan om du kör förrätt. Jag skiter mig förrätt. Du kör inte om skadan förrätt. Jag kör bara varmrätt. Jag vet inte om det blir förrätt alltså. Vad säger du? Det kan bli en förrätt faktiskt. Det kan det. Det kan bli en förrätt. Det är spränga. Spränga. Stora spränga första kvällen. Exakt. Mm. Danton, vad har du beställt kväll? Oxfilépasta. Oxfilépasta. Olja. Jag har beställt en förrätt. Alla kommer lagt till någon jävla skit. Någon jävla varmrätt. Jaha. Vad är det för varmrätt då? Jag kommer inte ihåg någon fuchilucci. Jaha. Tjena Timpa, vad har du beställt kväll? Anton, vad tog vi för gott? Oxfilépasta. Oxfilépasta, vad tog du för det? Vitlöksbröd. Vitlöksbröd. Och en bira på det. Fan, det var inte så rätt. Tjena. Hampus. En fet bira med vitlöksbröd och en oxfilépasta. Fan, vad gott det här. Jag beställde oxfilépasta och något lite rörshit. Alltså, det är nog bra, man. Nu ska vi gå över till andra bordet här. Du kan sitta kvar. Tjena, grabbar. Vart du beställt, Isak? Det är mamma. Ja, han har beställt min mamma. Tjena! Och Gubin, vad har du beställt ikväll då? Vad beställt för mat? Din farsa, aha, min morsa och sen... Fan, du har beställt min morsa och min farsa. Hela släkten. Fan, det är hela släkten här. Alltså. Ja. Menyn alltså. Ja, morsa. Fan, jag visste inte att det var menyn, jag såg inte den. Alltså. Jaha. Det är buffé. Hej Alva. Hej. Vad har du beställt? Jag har beställt en kokosnötdrink. Aha. Bara? Ja. Aha, du är inte hungrig du? Nej, jag är. Pasta och vin. Ja, Lambert. Vad har du då, Elliot? Jag var snittad för min del. Längtar tillbaka snittar. Till Stockholm. Snittar? Alltså som en förrätt? Ja, alltså. Snittar. Du är inte hungrig du? Jo, för fan. Ja, det går ner. Du är hungrig. Här har vi förrätten. Det ser gott ut. Det är vitlöksbröd, lite tzatziki, lite sallad. Vad tror du fick drink? Någon jävla drink, jag vet inte. Kommer lära dig. Vad heter den då? Jag vet inte fan vad heter den. Den har en rosa drink. Drink i luring. Det är gott i kött. Rosa drink i luring. Sitter du i busken eller? Ja, sitter i busken. Behöver inte tala för det. Det ser gott ut. Nu är jag. Nu är jag. Det är bäger. Det är bäger. Det är bäger. Det är inte danskott. Jävla Tia står i baren igen! Vad är det som händer? Vad ska du ha? Red Bull vodka. En Red Bull vodka. Sugar mommy!
capo eller? Okej, capo eller? God morgon, vi kliver in här på dag 2. Vi har käkat lite frulle. Vad har vi gjort med? Suttit lite i solen, druckit några bira. Har vi lampor, så han ligger och sover. Klockan, hur mår du efter gårdagen? Det mår bra. Det mår bra, du är på igen. Det är på att igen. Här sitter vi på... Vi sitter här på baksidan och har lite gett alltså. Ante Böjman. Hampebin är med. Hur känner du? Du taggar på poolparty eller? Jajamän. Vad säger Filip om poolparty? Jo, för fan. Idag ska det plaskas och... jag vet inte riktigt. Vi får se hur det blir. Hörru, du var lite sjuk. Ja. Och en bil har vi här. Jag ska till min lösning. Jajamän. Dag 2, hur känns det? Ja, jag ska nog köra idag. Köra på idag. Vad hände igår? Det var tid. Du drog hem och drog en liten gubbvila när kom du hem? Jag var väl halv ett kanske. Halv ett? Nej, nu tar du i. Halv elva menar du? Tolv kanske. Sen såg jag av den i kvart. Ja, du såg av den i kvart. Då blev det halv ett då. Kapten, vad bjuds du på? Stora jävla groggen rakt ur flaskan. Stora jävla groggen. Åh, oh, fy fan. Mäktigt. Ja, exakt. Då bränner vi av mot poolparty. Det var där igår, men vi stod bara från balkongen. Så vi ska kika läget lite mer idag. Se vad som händer på riktigt när jag är på poolparty, tänkte jag. Så... får se hur det går. Oh, jag har lite hubba bubba, det ska jag sno. Vart ska vi nu då? Upp till grannarna. Poolparty upp till grannarna tydligen. Jag ska hänga på balkongen. Hej, så har du vaknat. Vad för fan? Bra eller? Ja, ni är vackra, vakna. Har du vaknat nu, Elliot? Bra eller? Jag har ju kontrollen här förut. Ja. Har vi någon mer disk eller? Va? Du plockar ur diskmaskin bara. Nej, jag ska sopa igång. Vi har ingen grogglas. Ja, okej. Okay. Dunken är med. Båda dunken. Det är fan. Det är som att dricka spolarvätska. Hur gick det med brudarna igår? Åh oh, fan dig, ni rullar bra. Vad var det var som fan hände? Vad fan ingen snygga. Vad var det som hände då? Nej, hela bataljonen kom in. Okej, Firre en dag på, hur känns det? 10 av 10. Norrlänningarna igår. 10 av 10. Ge mig den. Idag är det fucking kallt!
granne! Jalla brödet då! Jag fick höja mig tre extra armhöjning här. Full party dag två! Jag är sugen på att hoppa i eller? Stora kikan. Stora kikan, mycket brudar i sikte ikväll. Det är bra jävla drag här. Det ska ni veta. Jag stod i min egna värld och hände. Jag smakar på den här. Jag stod och dagdrömde när jag hällde den här. Det är asmycket jag ådde i den här. Ja, det är riktigt sko alltså. Jag är ute. Nej, fan alltså. Var det sokens kudde? Var det sokens kudde? Det där var negativa poäng, Filip. Det där... Det ska vara mycket sprit, men alltså det där är en helt annan jävla nivå. Alltså det... Nu ska vi ner på full party där. Vilken jävla fylla. Rakt ner, Ogge ska plura. Gör gardballen! Det kan bli så. Det kan det? Det kan bli så. Det räcker bara. Ja, det räcker bara. Hur kändes det? Vad skönt. Det var skönt. Oj, en liten bakåtvolt där. Vad kändes polen? Det kommer en bakflask här nu. Låt mig se. Vänta dig då, fan. Jag är med. Aj, aj, aj. Det där var inte skönt. Aj, aj, aj. Hallå, vejpa då. Kan du olla den där? Jag ber dig. Vad ollar den? Den smakar ju redan ollan den här jävla vänster. Vad fan håller du på med? Kan du öppna eller? Tja allesammans. Nu så vankas det faktiskt utgång. Vi håller på att fixa oss här ett tag nu. Dricker lite grogg. Jag kommer Fille, han har fixat sig, gjort sig i ordning. Jag är redo för brudarna ikväll. Så här. Jag vet inte riktigt vart vi ska än så länge, men
Vi har ju fixat ställe ju. Party lär det bli. Ja, är det panorama? Lista. Panorama. Ja, exakt. Kan bära av till panorama, vet inte riktigt än. Så här ser läget ut just nu. Sitter där glor i solen i gången. Panorama! Men var det kul här igår? Vi var inte på panorama igår. Panorama var det ju fett. Här har vi gubben, han sitter och grinar. Nej. Han är tjurig som aldrig hör. Varför vet jag inte, men... Jag blev på upp på honom. Man kan prova något nytt. Vi kan gå runt på bara. Vi kan sitta här och chilla bara. Vi har i alla fall fixat ett i ordning med oss. Håller på att göra oss redo för utgång. Så här blir det. Tjena, tjena. Åh, oh, vem har bajsat på sig? Nej, han har skit ner sig. Här har vi de grabbarna. Dag två, ruschen. Har du tio då? Bra eller? Bra eller? Det är alltid bra med Benny. Bra eller? Vi ses ikväll. Bra eller? Dag nummer två. Då är det hemgång ännu tidigare. Du drog hem tidigt igår. Ja, igår hem klockan 12, idag blir det 11 kanske. Fy fan. Men det blir extra hårt. Vilken bebek här i gamet alltså. Han är bebek i super... Jag skiter och spolar krömet. Oljan dag två. Taggad. Vi bara softar runt här. Vi tänkte vinna på Rosengård. Så bara safta. Rosengård. Ja, Rosengården. Oljan. Snoken dag två. Det står i krogen kan här. Hur känns det? Alltså fan vad tidiga vi är. Du är dyngrak redan. Jag vet inte. Fråga okay, man. Jag ska åka snöskoter. Du ska åka snöskoter. Vet en dag. Han på byn. Ja. Dag två. För jävla tråkigt. Det är riktiga keffar. Varför dränger du dig redan? Alltså, vad fan är det för fel? Det blir nog hemma i 10 för mig då. Det blir det va? Det blir en timme krav för mig. Kolla han bakom där. Jävla solglöjbrännan. Han är varken taggad på att dra hit eller vad här. Vad här är man taggad på eller? Ja, men gå hit med tack. Det är man inte taggad på. Dag två, en revansch idag. Ja. Där är det. Ja. Revansch på sängen. Idag blir det. Idag smäller det. Ja, är det? Idag åker vi. Om man säger så här, hur full ska bli från skala 1 till 10? Vi ska försöka bli. Vi ska försöka. Vi ska hålla i. Ingen hemgång idag vid klockan 12 där eller? Nej, det blir halv efter. Ja, det kan bli halv 11. Det får du ge dig alltså. Nej, men vi ska försöka, men det beror på hur trött jag är alltså. Hur går det? Hittade du med vakten eller? Vad är det som händer? Han fick smaka en smäll. Vakten? Nej, det fick han inte. Vakten fick inte smaka en smäll. Varför är vakten på Ågebyn? Nej, för att jag drog ett litet Frankie Danky på vakten. Han såg ut som finska Seppolainen liksom. Så jag bara, du, vår pool är fett lämpig. Gå och riv upp han. Dansa inte så åker nu. Så nu är vakten på. Vad sa vakten då? Ja, bara okej. Okay. Och så gjorde han så här. Han kommer kliva fram om 2 timmar tror jag. Ja, jag hoppas det. Om One Man kommer, alltså då kommer jag bara på plats med kameran. Jag säger så här. Spara batteriet om One Man kommer fram. Här kommer de ju, grabbarna.
får inte glömma att följa de här grabbarna. Vad heter ni då? Ludvig Lundholm. Oliver Skylen. Shout out till grabbarna. Ha det bra, grabbar. Jag är kameraman och han, du ser han här med en lille korta, han ska springa. Du ser han. Jag är kameraman åt han. Jag ser han. Appel! Du ser han springa där. Jag är kameraman åt han. Han betalar skitbra. Ja, men. Och kameran, egen kameraman, jag ska också skaffa det. Ja, det ska du se. Det är så mycket som händer. Är hon din kameraman? Jag ska anlita den. Det är kameran! Matilda, det är youtuber! Den är till dig, varsågod! Nej, nej, nej! Dyr väska. Typ Chanel eller något. Ja. Ja. Gucci, Louis Vuitton, Prada. Ullared. Här har vi Lidl-versionen av Bianca Ingrosso. Follow me anywhere. Do you? I. Oh, you. Without you. Fuck, I'm yours.
Det är klart det är på. Put my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I love it. I don't care. I love it. Sprängs ikväll, stora sprängningen. Ja, vi får se oss med oss. Här har han. Forselius är den stora sprängaren. Här har vi Lillsnåken. Även kallad Snorren, vet du varför? Kuken är död på honom, han ligger där. Ante Böj. Dag ett var du i säng klockan 10. Dag två var du i säng klockan 12. Dag tre idag. Då kör vi en in i kaklet. Ända in i kaklet. Spränga eller? Ja, faktiskt. Lillen är på hugget idag eller? På hugget? Lillen är fan inte på hugget idag. Nej. Då ser vi. Hampe däremot, han är sugen på det. Jag bjuder på bord ikväll. Hampe bjuder på bord ikväll. Här har vi den här jävla drängen. Här har kallat Pirren. Han är dragen. JD och Cola. Axel ja. Är gött och är dragen ikväll. Du kör JD och Cola ikväll. Ja, jag kör varje kväll. Gör det varje kväll. Hör du på med prillen när man ögonen går stå kvart i sju. Bara. Ja, det är lika bra. Ja, vi tar cut. Nu. Kör. Ja, tjena Firren, hur fan är läget? Ja, det är söndag. Lördag. Eller, det är lördag. Bratt, det ska bli sushi ikväll. Hur mår Frins? Han är på kukbenen. Kukbenen. Jag tror Anton ska vänstra ikväll. Du tror det va? Ja, men det är min goda. Nej, du är inte som 69. Det var snack om att ni skulle köra 69. Det är redan gjort. Det är bara 0-2. Bara innan? Ja. Vart har du skoteråkaren då?
Vad du? Vart har du skoter åka? Vad vet jag? Ja, nu kommer min personliga tvåa på mamma. 27 år. Direkt på skruvet. Appen sju över tre rang. Vart har vi henne? Jag vet. Vi syns på geten. Vi syns på bocken. Man kliver ut kvart i tre på bocken. Gussarna kommer bara slingra in. Det är ju katastrof. Polski, polski. Upp, upp, upp. Vad har vi här då? Nämen. Leverans. Nämen. Wow. Okej, okay, då. Tack. De kommer med alkoholleverans från ingenstans. Alltså, vad är det som händer? Det här kallar vi business class. Fy fan. Hela jävla kassen med grejer. Det är dricka och gin och... Och den är kall också. Och bira och... Nej, det luktar konstigt. Men det är så billig jävla gin. Nej, det är ju... Det är ju utblandat med tablett. Det här är ju kungskobra i. Tjena, tjena. Det är lördag nu i Gotland. Vi ska på Rosengård. Vi ska ha bord, tror jag. Vi ska fucka ur, alltså. Hela fucking gänget. Kolla, till och med stickan är med. Ikonen. Vad säger du? Tredje dagen. Tjo, men. Är det bra, eller? Är det bra, eller? Vad gör Ville där framme? Snoken. Va? Vi står här idag igen. Klockan 20:44. Och idag ska vi inte gå hem en sekund tidigare än igår. Men du var ju hemma klockan 10. Nej, igår var hemma. Igår var hemma 10. På andra dagen. 10:01 igår. 10:01 igår. Vad var vi hemma då? Nej, det där är en lögn. Nej. Du har blivit utnämnd till årets jävla tröttmössa. Nej, jag ska visa hela stället nu idag. Men det är så nära grann. Alltså spränga sig. Det är det man säger. Är det gadda så är det gadda, då är det. Ska vi fixa bord? Det är en jävla mysterium, alltså. Nej. Eller vad säger du, Fyra? Jag bjuder. Han bjuder. Vad är det för månad? Juli? Juni, juli. Vi står här idag igen. Ja, YouTube. Nej, nu kommer någon. Där kommer de. Redan. Ja, då blir det. Nej. Hörru, kan du winga mig till sidan? Jo, du får göra det. Om du ska hålla på så där får du göra det. Det är som en lista. Vad händer, lilla? Har inte du tjej? Jag har inte tjej. Filmbevis. Jag är så jävla singel det kan bli. Är det verkligen det? Va? Om inte annat har du tre timmar härifrån, och då, eller tre timmar från hemifrån. Då räknas det inte. Nej, fan, håll käft då. Filmar. Han dokumenterar mitt liv, han tycker... Jag ska hamna med, vill du vara med? Hallå! Här har du bästa för att åka, hoppa! 50 000 subs! Det var sjukt! Du ser dig själv här! Vill du hälsa något? Hej! Hej! Hand om Tim och Linus! Och Linus! Ja! Och resten av ligan! Bästa grabbarna! Vi är på Rosen idag igen. Vi har klippt ett bord den här gången. Det är samma ställe igen. Här har vi det. Vad säger vi? Ågebyn. Bord ikväll. Jag tror vi blir stora. Hur känns det, min broder? Kom. GoPro. Ja, hur mår du? GoPro. Ja, det är klart. Shit, vad långt. Ja, du är med. Hur mår du?
bra. Gör du? Ja, hur länge har du varit där då? Så gott som det här. Ja. 2 dagar. Okej, vad dricker du? En vodka. Vänta då, ta en jävla klunk. Det är RuneScape-kanal här, RuneScape-kanal. YouTube eller YouTube? Ja, det är klart, det är klart. RuneScape. Ja, nej, jag har ingen. Hej, kom, kom. Tja, tja, hur mår du? Bra, brorsan. Gör du, kom. Ta några ord med dig. Vi måste ha en fin utsikt här. Vänner. Hur länge har du varit här då? Hela veckan, brorsan. Har du? Ja, okej. Vilken är det? Ja, det är klart. Vilken YouTube? Ja, men jag kan tala om det efter videon. Okej. Okay. Hur länge har du varit här då? Från söndag till söndag. Så du åker hemma? Ja. Härligt. Vad dricker du då? Ta en klunk då. En klunk är du. Det fucking shut up before bordet slår. Kolla på den här orrarna, mannen. This is the rhythm of the night. All night. Oh yeah. The rhythm of the night. This is the rhythm of the night. All night. Oh yeah. The rhythm of the night. This is the rhythm of the night. Pille! Pille! Ja, vem var det?
Vad sa du? Kör Bjelle, kör Bjelle! Kan man köpa för 10 kronor? All I need is a good night. 10 kronor på mig. Alla mannen. Alla mannen. Det är fan. Han kommer med mannen. Hey!
Ja, Tim. Avsluta. Hallå, Marcus. Tim. Avsluta. Jag väntar min eld och konfetti. Okej.
grogg. Nej, vänta. Kör en fiske! Vad tycker du då? Stor en klock! Stor en klock! Stor en klock! Stor en klock! Vilka jävla börser var det? Vad var det för vi på det här? Vad var det för vi på börsen? Vad ser inte det här från? Vad ser inte Karol? Lappes! Lappes! Kör du eller? Kör du eller? I'm gonna lose all my life. I'm gonna lose all my life. I'm gonna lose all my life.
24 lax. Ja, dra åt helvete. Bara ikväll. Fy fan. Tja, så här mår vi idag. Vi får lite statusrapport. Status. Trötta. Ja, nej, men status är att vi alla mår skit. Eller hur, Elliot? Ja. Vi mår skit. Så in i helvete. Så var det med det. Tjena, tjena. Hej, happy. Vad är det? Vad säger du då? Ja, det här var den sämsta resa jag gjort i mitt liv. Jag och Ogge Biffa var vi åt det där, eller hur? Ogge. Ogge. Det blir inte en till Gotland för dig, eller? För mig? Ja. Ja, men då blir det cykelresa eller något. Det blir cykelresa. Nu ska jag stå och cykla. Ja. Oljanda, vad säger du? Igår var det spränga. Du kan inte tycka att det var tråkigt igår, Roger. Va? Nej, för fan. Så nu blir det rehabilitering en vecka. Men klar att det inte var kul när det var gratis. Jag hade sagt att det var tråkigt. Ja, vad känner vi? Jag är helt slut. Mitt stora problem är mina solglasögon som jag hade hängandes här igår. Var har du tagit dem? Nej, jag tappade dem igår. Disco-brallan. Disco-brallan. Tappade dem igår. Alla modde så att det var helt... Nej, det är klart. Då rullar vi hemåt efter en sprängning på Gotland vecka 29, 2023. Vi tackar och bockar.